Men Alf, nu när vi samlade massa skarpa hjärnor här. Ja, om vi räknar bort dig så är det trots allt andra, ja, några andra hjärnor här också. Ja, kan vi inte lösa Palmemordet då? Jo, de står så lyckliga här över att få sitta här med. Ja, men, kan inte du ge ett bidrag nu så vi löser Palmemordet en gång för alla? Då blir min hjärna upplyst. Vi har redan löst det här. Ja, visst. Ja. Du kan hela historien. Ja, det är ungefär som en 30-wattslampa. Ja. Ja, ja. Hjärnan. Energiförbrukningen. Ja. Jo, men där uppe vet du. I huvudet. Tror du att Christer Pettersson och Palme sitter och spelar poker nu? Ja, absolut. De gör det? Absolut, och Lindelut i skogen förra rötten. Ja, herregud. Jag hade den där Petterssons polare på halsen där ute i Sollentuna. Och jag träffade Palme en vecka före mordet här borta vid Norra Bantorget, vid Folkets hus där. Det var folkriksdag mot apartheid eller vad fan det var. Ja, men då har jag varit... Då var du i Sydafrika och spöade negre. Nej, jag träffade honom dagen innan. Jaså? Ja, jag var uppe hos honom och varnade honom. Så han hade lyssnat mig efter mig. Då hade han klarat sig. Jag varnade honom, men han ville inte... Han visste bara, och inte ens klara, alltså, han hade ju en... Lägg av. Vad heter hon? Nancy? Lägg av. Vad heter frun? Lägg av. Lejon heter hon. Lejon fru. Lisbeth. Vet du vad frun heter? Nancy eller? Lisbeth. Lisbeth, ja. Ja, det var knappt han lyssnade på henne. Men hon gjorde allt för honom. Hon älskade honom överallt. Men du var ju rätt fascinerad av herr Palme. Ja, på fast, det viset. Fast på ett annat sätt än Lisbeth kanske. Jo, men jag begrep inte det. Lägg av. Lyssna på de kloka orden. Det är han ute och röker, vet du. Så nu får ni lägga av allihopa. För röken kommer in här, han ställer sig där. Och röken, den kommer in här. Man kan lika gärna sitta här. Men teamnoten är ju det för mycket reformer på alldeles för kort tid för att man ska liksom mäkta med det. Det blir så gott. Var det gott? Den går till Expressen med det. Jag ser honom. Filmar han här. Den där är ju så där ganska liten, så det är så farlig med den där.